Nu är vi i den så kallade studioingången här på TV4. Precis, och det är dessa studior som de olika TV4-programmen spelas in. Här i Studio 1 till exempel så spelar Jeopardy in för tillfället. Och då undrar jag, ska vi gå och kolla lite? Det ska vi gå. Ja, god kväll ska ni vara allihopa och välkommen till Hov Jeopardy. Ja, med oss har vi tre eminenta kungliga gäster. Vi har Madeleine från Drottningholm. Vi har Carl Philip från Östermalm. Och sist men inte minst Victoria från Ockelbo. Ja, kom ihåg, jag ger svaren och ni ställer frågorna. Men gud vad konstigt. Vad då, får vi svaren i förväg? Ja, men då är det ju skitenkelt. Men gud vad dum du är, syrran. Frågorna är ju typ som svaren. Fan, det hänger inte jag med. Alltså får man både frågorna och svaren. Vi kör igång så ska ni nog säga att det klarnar. Varsågod, du börjar Carl Philip. Okej, då tar jag kungabarn 100. Ja, det är klart. Han är enda son till Carl den 16 Gustav. Vem är Carl den 12? Nej, tyvärr fel. Är det någon annan som kan? Vem är prins Carl Philip? Men gud vad konstigt. Han heter ju samma som brorsan. Men har du inte fattat någonting, syrran? Alla kungligheter heter samma sak. Ja. Madeleine, varsågod din tur. Okej, då tar jag djur och natur 300. Skogens konung som varje år orsakar tusentals olyckor på Sveriges vägar. Carl Philip? Ja, det är ju skitenkelt. Det är pappa. Men gud vad dum du är. Vadå, var det fel eller? Nej, men du ska säga, vem är pappa? Ja, det spelar ingen större roll hur som helst, för det var fel. Är det någon som vill chansa? Nej, vad är en älg? Varsågod, då kan du välja ämne Victoria. Mm. Då tar jag exklusiva gym 800. Du måste naturligtvis välja ett ämne från tavlan. Ajajaj. Mm. Då tar jag finns i stan 200. Kallas för metro i Paris och går oftast under jorden. Mm. Ska man kunna franska också? Mm. Då passar jag. Jag kan ge en ledtråd. Det är någonting som är långt och åker väldigt fort. Och man kan åka till exempel från Bromma in till Gamla stan. Madeleine? Vad är en limo? Fel. Jag var 17. Grattis, du har vunnit Madeleine. Du har 100 poäng. Vad ska du göra för mig? Jag vet faktiskt inte riktigt. Jag menar... Vad får man för 100 000? Typ ingenting. Ja, nej, inte så mycket pengar, inte det. Ja, tack så mycket då. Vi är naturligtvis tillbaka nästa vecka med ett nytt avsnitt av Hågjämpen. Nya fräscha kungligheter. Hej Magnus. Vad håller du på med? Vi skämtar lite bara. Skoja lite? Ja, lite. Med det här programmet? Ja. Över min döda kropp.